Tjena och välkommen tillbaka till Alkoholistklubben. Jag har precis tagit några folköl. Är onsdag, lillördag. Jag är ledig imorgon. Och jag spontant köpte några folköl och kom på att tänka på vad fan, jag kan ju en ölbite på den. Den som står där. Brutal Brewing. Och nej, inte. Ni tror. Den träffar man. Sir, taste a lot. Jag satt här och doftade lite i burken och jag är lite ipig. Jag bara, cooler beer, ipig, ja. Nej, men då gör man en video. Och jag får be om ursäkt om jag låter lite konstigt, men jag har en konspirationsteori där jag har haft min fläkt i sovrummet under natten och det är därför jag har blivit drabbad av min röst. Att jag har slitit på den. Så. Det var allt jag hade att bjuda på idag. Hej! Jag skojar. Men i alla fall, vi kör lite så spontant. Fan, skitigt glas. Jag tror inte ens att det här... Jag tror att det här är mer Amber eller liknande. Eller inte. Men du sa Amarillo. Pearl Magnum. Full calibrated for best flavor. Och Brutal Brewery. Det jag tänkte på det var den här... Jag slipper hålla vipa. Det är väl samma bolag tror jag. Jag har druckit den här förut men jag har inte gjort någon video. Men jag tycker att den är helt okej. Okay. Här står det. Alltså det är så jävla kondens. Det är så jävla kvavt och varmt nu för tiden i Sverige. Fy fan. Hela bordet är fullt med kondens på. Det är helt sjukt. Kondens på kondor eller tvärtom. Vatten, komalt och humle. Se bäst för datum under burkens botten, okej. Okay. Nej. Ja. It's pure beer, only malt, hops and yeast. Oh yeah. Men vi doftar lite mer i glaset då. Och det är lite ipigt alltså, det är lite imponerande på något sätt. Påminner lite om Four Chip, men ändå inte. Jag är trött på att få chip, det blir så gräddig på något sätt. Lätt. Skön. Inte fruktig men för härliga toner av något friskt ska jag säga. Det är någonting härligt där. Sir Tasten. Tänk hur många sådana där det finns. För Hoppalott, för... Lämpalott, Sörtyralott, jag vet inte vad jag. Massa jävla skit. Det är lite Amber faktiskt ska jag säga. Och jag, för mig, när jag ser den här färgen, då tänker jag på Amber. Alltså inte Amber, alltså inte Amber i Baywatch här, utan nu pratar vi, nu snackar vi öl här. Det är ingen jävla brudalkoholist-tv här, utan nu är det så här. Nu är det öl vi pratar. Vi bara konstaterar det. Gå för gåse. Nej men alltså. När jag har faktiskt köpt den i den butik jag jobbar i. Så att jag tänker så här. När den kommer jag bara. Fan vilket smart drag. Och så blev jag nyfiken. Jag hade inte provat den då. Men så tänkte jag att. Ja vad fan. Och så köpte jag så. Fan, det funkar ju. Den var inte alls dålig. Släckade inte med Mattias på jobbet och bara, men fan, testa den. Och så, ja, jag tror han har testat den. Det kommer ju brytas av lite sen, men från det till andra i dagens läge. Juluka, alltså JLC, har ju släppt en ny drink slash grogg på burk. Men det var sånt jävla kaos när de skulle lansera den på bolaget så att de var tvungna att pausa beställningar. Så, jag hade en beställning på en burk och sen så fick jag sms från bolaget där. Man hade avbrutit den. En 4-5 gin och tonic och sådär. Men jag tänkte, ja men nu när jag kom hem så tänkte jag, jag beställa om det också. Det stod på sms att jag skulle beställa om. Nu har vi gjort om så det är i kolli av minst 6 stycken. Om man ska boka och beställa för att få det sådär. Alltså det kostar 22 spänn, så jävla desperat är jag inte för just den.
Så att jag behöver inte ha 6 stycken. Det är om Mattias vill ha 2, jag vill ha 2 och hans polare Hans slash Tom Cruise vill ha den. Då kan vi ju splitta på den, men jag tänker fan inte beställa 6 stycken. Nej, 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 nej. Men den åter till den här i alla fall. Det här är lite mer... Nu kommer mer så här... halvskogig... lite... sumpmarksnivå här. Utan att det smakar... Jag vet inte hur sumpmark smakar, men ändå. Det är, och det är inte metalliskt och aluminium. Men det är någonting så här bestående som är schysst ändå, tycker jag, måste jag säga. Och jag är glad att Magnum, Amarillo framförallt, jag känner inte, men jag tycker om det, så finns det någon igenkänningsfaktor ändå, skulle jag säga. Så att jag är nöjd, skulle jag faktiskt säga. Den här är faktiskt bra. Den är faktiskt fan. Den är lite cool, jag ber approve nästan. Men ja. Men den är faktiskt inte tum. Jag skulle säga att den är som en liten lätt brown ale, amber, California Common, lite åt det hållet, skulle jag säga. Men jag... Ja, men för, jag tycker fan att den får en, den här lilla jäveln får en 4 av 5 skål på gossar.